Välkomna tillbaka till fotomässan och Kamerabilds livesändning. I Kamerabild så har vi ju varje månad ett avsnitt som vi kallar för Fråga juristen, där vi låter en jurist svara på frågor kring upphovsrätt och saker som rör lag och rätt kring bilder. Och nu har vi den juristen med oss här i studion, Thomas Riesler. Du är förbundsjurist på Svenska Fotografers Förbund. Stämmer. Ni har hand om era medlemmars frågor kring juridiska saker helt enkelt, är det så? Ja. Framförallt för du har ju det. Absolut. Det är 2000 medlemmar och vi startade 1895, så att vi har bevakat de här frågorna ganska länge. Så att, men det är det jag jobbar med. Just det. Är det frågor som hela tiden behöver bevakas så att säga? Det är det, kan man lugnt säga. Inte bara för att lagstiftningen är komplicerad och blir mer komplicerad med EU, men även för att intrångsmöjligheterna ökar ju i med internet. Precis. Intrånget ligger ju bara ett högerklick bort i princip, kan man säga. Här nu i studion tänkte jag att vi ska prata en hel del om just upphovsrätt och lite som kretsar kring det. Mm. Om vi börjar med att diskutera vem som är upphovsmannen till en bild. Vad skulle du svara på det? Mm. Det typiska svaret, det är alltså den som trycker på knappen. Det är det ursprungliga svaret. Ja. Det vill säga den som trycker ner avtryckaren helt enkelt på kameran. Vi ser en bild här och kan man säga att den här tjejen är upphovsmannen då, så att säga, eller upphovskvinnan till den här bilden som tas? Just i den bilden så skulle jag nog säga snarare att det är den som är där i spegelbilden till linsen som blir upphovsman till den här bilden. Ja, det är sant. Men den bild som hon tar med sin kamera, den blir hon upphovsman till. Precis. Ja, precis. Det stämmer. Så den som trycker på avtryckaren, är det så enkelt? Det är den som är upphovsmannen? Det är utgångspunkten. Ja. Sen så finns det något scenario när det inte skulle kunna vara så? Man kan ju ha ett delat upphovsmannaskap eller en delad upphovsrätt. Då pratar man inte om fotografiska verk, utan då pratar man om fotografiska bilder. Och det kan uppstå till exempel om man har ett scenario där man har en person som stagear en bild. Alltså ställer iscensätter bilden helt enkelt. Säger att där ska det stå en bokhylla, där ska det vara ljussättning som lyser på en tavla som hänger där och så vidare. Och sen så kommer då fotografen in, ställer upp utrustningen, allting är förvalt i princip. Och det fotografen tillför då egentligen kunskapen om kameran och sen trycker han eller hon på knappen. Då har man i princip två upphovspersoner till den bilden. Ja. Så där kan det vara ett delat? Det kan vara delat, precis. Ja, just det. Men den här bilden här, eller den här situationen, det här är inte ett delat? Nej. Upphovsrätts eller upphovsmans delat sådant? Nej, utan där är det ju då den som kännetecknas som fotograf, och det blir ju killen till höger, skulle man säga. Även om han trycker på knappen på själva mobilen, men han har en sån här selfie-stick där som han trycker på. Det, så precis, han är ju kopplad ändå till avtryckaren. Just det. Så att det blir ju jämställa med en kontakt med kameran. Upphovsrätten består ju av två delar. Mm. Man brukar prata om den ideella och den ekonomiska delen. Mm. Om man är om man blir publicerad i en tidning med sina bilder, så skiljer man ju då på den ideella och den ekonomiska rätten. Vad är skillnaden däremellan? Mm. Den ekonomiska delen, det är den man egentligen kan tjäna pengar på direkt. Det är den man kan ta betalt för. Alltså, upphovsmannen till en bild, eller upphovspersonen, har ju en ensamrätt att förfoga över bilden inom ramen för den ekonomiska rätten. Och den har två delar. Det är dels exemplarframställningen, eller mångfaldigandet av exemplar. Mm. Det vill säga printa ut eller kopiera upp helt enkelt. Man avtalar så att det här får du göra med bilden så att säga, när man säljer. Precis. Ja. Det är den ena delen. Det andra är spridningen, det vill säga hur man får använda den. Mm. Om man ska ge ut en bok med den här bilden i, eller om man ska publicera den på webben till exempel. Allt det här ligger inom upphovspersonens ensamrätt. Och det är de man kan ta betalt för. Så det är en väldigt viktig del för väldigt många. Just det. Så det handlar helt enkelt om det här, pengar. Enkelt uttryckt, ja. Och det,
beroende på då hur man låter bilden bli använd, så kanske det har olika summor förstås för vad det ska bli för belopp man tar betalt för. Precis. Så är det en liten användning under begränsad tid som inte får så stor spridning och inte kanske har så stor ekonomisk betydelse, då hamnar man förmodligen på den lägre delen av penningskalan så att säga. Ja. Men är det ett större företag, worldwide och väldigt betydelsefull för så att säga, det företagets ekonomiska fortlevnad kanske, då hamnar man högre upp på skalan. Just det. Sen var man exakt hamnar, det blir en förhandlingsfråga. Den ideella rätten då, vad innebär det? Den innebär främst att man som fotograf eller upphovsman till verket kan knytas till verket. Det vill säga att du har tagit en fotografi och sen så publiceras det. Då har du rätt enligt lag att bli omnämnd som upphovsman till det. Precis som sker här på bilden då. Precis, här har vi en så kallad foto byline då, den som har tagit den här bilden. Mm. Det har man alltså rätt till, ja. Att få sitt namn utskrivet. Absolut. Ja. Och här kommer faktiskt in lite pengar också, för att om man inte blir omnämnd så har man rätt till skadestånd. Ja, okej. Okay. Mm. Det vill säga om man inte har avtalat bort sin rätt att bli omnämnd. Det kan man också göra. Ja, man kan det. Man kan avtala bort det, men det förutsätter att man har ett uttryckligt avtal skulle jag säga. För att annars blir det en bevisfråga. Så visst, man kan säga muntligt att ja, du behöver inte nämna. Mm. Men som bildköpare, då skulle jag vara orolig för ett sånt avtal. För att om det ställs på sin spets så kanske fotografen har glömt att han har gett tillståndet vid ett senare led. Och då kan det bli diskussion om det. Så att jag rekommenderar, gör man några sådana här avtal, vilket inte egentligen bör göras, men i vissa fall, i reklamsammanhang, så är det vanligt att man inte omnämns som upphovsman till exempel. Nej, det är inte lika vanligt som i en journalistisk tidning, där är det kanske, där är det precis. Kanske vanligt då att man anger den som har tagit bilden. Absolut. Men ska man säga då att upphovsrätten, den kan man alltså, man kan överlåta den på så sätt i den ekonomiska biten där man avtalar om vad som gäller för hur man får publicera bilden och vilken spridning och så vidare. Men den ideella rätten, den hänger alltid fast och kvar vid den som har tagit bilden från början. Det är ingenting man kan överlåta egentligen. Nej, det blir som en, man kan säga att det finns en navelsträng mellan fotografiet och dig som upphovsman till bilden som inte går att klippa av egentligen. Ja. Utan den hänger alltid med. Just det. I alla fall i den här kontinentaleuropeiska synen på upphovsrätt. Annorlunda så är det på den anglosaxiska sidan. Där har man mer industriell syn på upphovsrätten. Så där är det möjligt att i viss omfattning avtala bort även den ideella rätten. Men sagt, man kan avtala bort att man inte behöver bli namngiven. Det kan man avtala. Ja, det kan man. Det är den ena delen av den ideella rätten. Sen finns det en rätt att inte återges i kränkande sammanhang. Ja. Och att inte återges på ett kränkande sätt. Vad innebär det? Lite kortfattat. Ja, att inte återges i kränkande sammanhang kan ju vara i något sammanhang som man absolut inte vill förekomma i. Det kan ju vara om man har en klar och tydlig politisk inriktning, att man inte vill bli inblandad i en annan politisk inriktning. Eller om man tycker att ja, man kanske inte uppskattar porr, det brukar vara klassiska. Ja. Att man inte vill bli använd i det sammanhanget. Men vad är det som avgör att det är så att säga, kränkande kanske är kränkande för en person men inte för någon annan? Mm. Vad är det som så att säga? Vad är kränkande ja, då? Vad är då kränkande så att säga? Man tar, och det här blir spännande och väldigt luddigt. För man tar utgångspunkt i den kränkta, så att säga upphovsmannens eller upphovspersonens åsikt om vad som är kränkande. Och sen ska man anlägga en objektiv måttstock på det. Oh ja. Vilket innebär att man då tittar ut i samhället och ser, är det här gängse uppfattning att det skulle kunna vara kränkande för den här personen? Det är ganska knepiga bedömningar kan jag säga. Någon slags bedömning, ju fler som tycker att det är det, då är det kränkande. Desto mer sannolikt är det att det kan vara kränkande. Sen så kan det finnas andra omständigheter som gör att det blir kränkande ändå. Ja. Så att, det är en sån här, ställ inte sådana frågor till en jurist för då pratar de bara på. Det är kanske därför ni behövs också. Kanske, någon kanske, måste kanske. Kunna reda ut begreppet. Ja.
man pratar ju ofta om att bilder, för att de ska ha upphovsrätt så måste de ha verkshöjd. Det är ofta någonting som omnämns. Mm. Vad är verkshöjd för någonting? Ja, det låter ju väldigt stort och fint. Men jag skulle nog säga att alltså, det ska vara ett mått av upphovsmannens egen kreativitet, en unicitet. Och att man inte har direkt kopierat någonting. Det är väl ungefär det man kan sammanfatta det med. Det innebär rent praktiskt att väldigt många verk, eller i stort sett alla som det behöver bli någon diskussion om, har upphovsrätt. Rent praktiskt sett. Det är väldigt få saker som inte har upphovsrätt, och det är oftast, det blev en diskussion om, vad heter den här apan? Ja, det var en apa som tog en bild. Fantastisk bild för övrigt. Ja. Men då blev det en diskussion om apan hade upphovsrätten till bilden. Exakt. Och så är det ju inte. Nej. För de har inga sådana rättigheter. På samma sätt så en rot som man hittar i naturen som är väldigt fint formad. Mm. Den får ju heller ingen, det, alltså det blir ingen upphovsrätt till den. Nej. Däremot kan den infogas i ett verk som har upphovsrätt. Men just det elementet, om man bara ska sälja den så att säga, då har man ingen upphovsrätt på den. Vi ser en bild här på skärmen här, en nattvy över, ja, kan det vara New York eller något liknande. Mm. Har den här bilden verkshöjd? Ja, det skulle jag säga. Och vad är det som avgör att den har det? Ja, alltså det finns ett utsnitt, det finns en, kanske en tanke med vad man vill avbilda. Det är möjligen så att den är processad på något sätt. Ja. Så att det skulle jag nog säga att den har. Sen är det klart att det finns ju naturligtvis massor med likadana bilder, men de kan ju skifta i någon del. Det är väldigt sällan som två bilder är identiskt lika. Ja, för någon annan kan ju stått en meter bredvid och tagit en bild ungefär samtidigt. Ja. Kanske fått ungefär liknande bild, men då har båda liksom ändå uppnått verkshöjd, båda bilderna. Ja, i princip kan man säga. Det är klart att det finns situationer där just det här, när, om det står ett helt band med folk och tar bilder. Uh-huh. Det kan uppstå vid till exempel om vi har en politiker som står och pratar. Och sen så står det ett helt dike fullt med fotografer och de står ju axel mot axel. Uh-huh. Och de fotograferar upp mot samma, så det är klart att då blir ju bilderna väldigt snarlika. Och då kan man ju säga att då kanske de inte har det då. Men presenterar du bara en bild så här och inte ställer den mot någonting annat, då är det väldigt lätt för en jurist i alla fall att säga, jo men den har nog verkshöjd. Mm. Men i det här fallet med när de inte har verkshöjd, när det är väldigt många snarlika bilder, då kan de ändå skyddas som fotografisk bild. Just det. Mm. Och då skyddet skiljer sig något, men den största skillnaden är kanske skyddstiden. Ett antal år som bilden skyddas. Precis. Om vi utgår från den här bilden då, om den skulle då vara unik på något sätt och skyddas i under upphovsrättens fulla tid, då är det 70 år efter upphovsmannens död. Det är nästan ett efterlevande skydd kan man tycka. Men om det är en fotografisk bild, då skyddas den 50 år från fotograferingstillfället. Okay. Mm. Så det blir kortare. Så den första varianten, då kan det handla om 150 år om personen blir gammal och har tagit en hyfsat ung. Så att absolut. Medan så andra då är 50 år från ögonblicket när bilden togs. Ja. Så man kan säga så här, egentligen skyddas alla bilder fast det finns olika tidsaspekter av hur långt skyddet räcker. Ja. Och efter den här tiden har gått ut, då är bilden fri, är det så? Ja. Ja. Då är det fritt fram och använda. Så bilder som är historiska bilder längre tillbaka i tiden, många av de bilderna är fria idag att använda? Ja, det som kan vara vanskligt är att avgöra om de är fria. Ja, okay. Förstås. Ja. Och då måste man ju veta först vem tog bilden. Och det kan vara ganska svårt ibland. Ja. Man vet inte vem som är fotograf. Men om man lyckas reda ut det så är nästa fråga, lever vederbörande? Ja. Och en annan fråga är i så fall, om han inte lever eller hon inte lever, finns det några efterlevande som tar hand om upphovsrätten? Ja. Och i så fall, är det möjligt att hitta dem? Ja. Det kräver lite efterforskning här och det är inte helt lätt. Nej. Vi ska gå vidare med lite specifika frågor här som vi får från våra läsare helt enkelt, som rör bilder och upphovsrätt. Ja.
Jag har fått en fråga som lyder så här. Jag har upptäckt att en fotograf kopierar mitt maner och skapar bilder på samma sätt. Är inte detta ett intrång i min upphovsrätt? Man kan Vad svarar du på det? Ja, man kan tycka det, men det är det faktiskt inte. För att upphovsrätten skyddar bara det konkreta, den konkreta utformningen. Det vill säga bilden som den står och går, kan man säga. Vi har ju två exempel på bilder här. Vi kan se om vi får upp dem på sändningen här. Precis. Här har vi en bild. Ja. Någonting som faller ner i ett vattenglas här. Ja. Och sen har vi en annan bild som ser ut så här. Just det. Någonting faller ner i något... Ja, vattendrag. Ett större vattenglas. Ja, större vattenglas kan vi säga. Man kan ju tycka att de här bilderna påminner lite om varandra i någon slags tanke. Men har man kopierat maneret eller inte? Ja, det kanske man har. Men det spelar ingen större roll för att det är olika typer av bilder. Upphovsrätten skyddar som sagt inte något annat än den faktiska utformningen. Den faktiska utformningen är ju annorlunda. Det är olika vinklar. Det är väl olika saker man droppar ner i vattnet och det är olika vatten och det ena är ett glas, det andra är någon större behållare. Och själva idén att ta en bild på ett objekt som faller ner i vatten är inte skyddbart. Nej. Så upphovsrätten skyddar aldrig idéer utan bara den konkreta utformningen av idén. Det är resultatet, bilden så att säga. Ja. Men det är inte själva idén. Nej. Så att i princip så kan du ta en, du kör lite Stålmannen. Ja. Så om du tar en gubbe som är kraftigt byggd med en mantel, blå overall med ett emblem på bröstet så här, så kan du ta fram en annan gubbe som är en tvärhand hög, har en mantel på sig också, en liten blå dräkt och en annan variant här och är rädd för gröna stenar han med. Ja. Men det är inte samma utformning på dem. Man har bytt någonting. Ja, man har gett ett annat konkret uttryck. Ja. Så idéer, de är egentligen bara fria att ta. Blir man inspirerad av andra bilder och tycker att det var spännande, det ska testa själv, då finns inga hinder att göra samma sak hemma. Nej. Idéer är helt okej. Det är när man är för nära utgångsidén i den konkreta utformningen som man ger sitt eget verk. Då man kan vara lite farligt ute. Då får man ögonen öppna. Vi har en annan fråga vi har fått in från våra läsare. Den lyder så här. När jag fotograferade min kompis på ett café så hängde det ett fotografi på väggen bakom. Om det syns i min bild har jag då gjort ett intrång i den andra fotografens upphovsrätt. Och vi ser nu en bild här i sändningen. Ja, det är inte riktigt ett fotografi, men vi kan tänka oss att det är fotografier uppe på väggen. Har man gjort ett intrång i den fotografens upphovsrätt när man avbildar en bild på det här sättet? Ja, alltså det skulle kunna vara ett intrång, men då måste den inta en mycket mer central bild. Om den intar en underordnad del utav bilden, som den gör i det här fallet skulle jag säga, då finns det ett undantag i upphovsrättslagen som medger den här typen av användande av bilder i bilder. Det handlar på något sätt om storleken. Hade jag fotat den här bilden med tjejen lite mer diffust här och mera större på själva fotografiet, hade det varit en annan grej då? Ja, det skulle jag säga. Okay. Mm. Men som sagt, nu är vi inne på konkreta bedömningar. Ja. Och då kan du förmodligen fråga i stort sett lika många jurister. Och det antalet jurister som svarar ger dig förmodligen lite olika svar. Om jag bara fotograferar rakt upp och ner själva fotografiet som hänger på väggen, exakt enligt den ramen. Ja. Då får du ett rakt svar. Ja, då är det en avbildning som är okej att göra under förutsättning att du så att säga, använder den för privat bruk. Ja. Men om du börjar publicera den offentligt, då krävs det tillstånd. Så ofta handlar det inte om själva avbildningen, att den är tillåten eller otillåten. För det är oftast tillåtet att avbilda saker och ting. Oftast, inte alltid. Men det är när man sprider den som det då lagarna står till. Då blir det rent konkret problematiskt. För det är ingen som vet att du har gjort någonting ofta. Så dessutom är det för privat bruk. Och privat bruksanvändning brukar vara tillåten. Så att underordnade bilder som syns i bakgrunden är oftast ganska okej. Ja, absolut. Och som sagt, att avbilda dem är helt okej. Ja. Det är när man börjar sprida dem offentligt. Just det, då måste man tänka till. Ja.
Vi tittar vidare här och vi ska prata om den här copyright-symbolen som finns oftast kring bilder. Måste det finnas en copyright-symbol i bilden för att den ska skyddas av upphovsrätt, är den läsare som frågar? Nej, det behövs inte. Det finns inga krav överhuvudtaget på någon formalia för att skydda upphovsrättsliga bilder eller någon upphovsrättsliga verk överhuvudtaget. Utan, och det beror på den konvention som Sverige tillträdde, Bernkonventionen från 1885. Där står det uttryckligen att det får inte finnas några särskilda moment för att upphovsrätt ska uppstå. Så att i och med att ett verk uppnår verkshöjd så är den skyddad av upphovsrätten i Sverige i alla fall. Och de som har tillträtt Bernkonventionen, vilket är 160-tal länder. Ja, så det krävs alltså ingen, man måste inte sätta en copyright-symbol eller Nej. Någon typ av bilden är skyddad av upphovsrätt och sådana saker. Nej. Den är ändå skyddad. Ja. I alla fall i de här konventionsländerna. Sen så finns det vissa länder som har bara tillträtt världskonventionen och där finns det, där pratar man om det. Det mest aktuella, det var väl USA innan de tillträdde Bernkonventionen. Och där fanns det krav på just copyright och registrering och massa formalia som krävdes för att få skydd. Men det finns alltså inte idag. Men känner man att man är osäker på vad bilden kommer att ta vägen, det är klart man kan skriva ut det, för det är ju så att säga. På något sätt så finns det många medvetande att är det en copyright-symbol så är den skyddad. Men det är inget krav för att driva igenom en process om upphovsrätt i Sverige att det finns ett sånt. Just det. Men de här länderna som är anslutna till Bernkonventionen, det är ju väldigt många. Ja. Så att det är inte så många som egentligen står utanför den. Nej. Så att egentligen så är alla bilder skyddade. Ja. Ja. Men vill man vara på säkra sidan så kan man slänga dit en copyright-symbol bara för att markera. För de som inte riktigt är hemma på området. Om det känns bra. Ja. Men då ska man skriva vem som har, då tycker jag nästan det är viktigare att skriva vem som har tagit bilden. Ja. Så att man ser vem som är upphovsman. För det är ofta en information som väldigt, väldigt lätt faller bort. Det är väl egentligen nästan det största problemet idag. Just det. Facebook är ju populärt. Ja. Och vi har fått en fråga om Facebook. En kompis till mig har tagit en bild på mig och lagt upp den på Facebook och taggat mig. Visst får jag göra vad jag vill med bilden eftersom det är jag som är med på bilden. Det där är ju en vanlig felföreställning. Att om jag är med på en bild så har jag någon form av rätt till den. Men så är det alltså inte. Utan vi är tillbaks till knapptryckaren där. Ja. Och det är knapptryckaren som har upphovsrätten till den. Den som har tagit bilden. Den som har tagit bilden. Att man själv är avporträtterad i en bild, det betyder alltså inte att man då har rätt till bilden på något sätt? Nej, det finns inte i det här läget som du beskriver så. Däremot så finns det skrivningar i upphovsrättslagen om beställda porträttbilder. Och då av privatperson beställda porträttbilder. Aha. Men då pratar man oftast om kommersiella sammanhang. Men sen är frågan vad man räknar in som beställd porträttbild. Där finns det en skrivning som säger att fotografen får inte göra bruk av sina rättigheter om man inte har fått tillstånd utav beställaren av bilden eller dess efterlevande. Mm. Så att där kan det finnas en rätt. Ja. Men det här låter inte som det var någon beställd porträttbild. Nej. Utan bara en polare som tog en bild. Men däremot så delas det bilder flitigt på Facebook och man tycker på något sätt att ja, men det var en skön bild på mig när jag var ute på fest med mina kompisar. Den ska jag skicka vidare. Ja. Men man har inte egentligen någon rätt att göra vad man vill med bilden. Nej, alltså ett av problemen med Facebook det är att deras villkor för bildanvändning är väldigt luddig. Ja. Det man kan läsa sig till är att man ger Facebook en väldigt vid nyttjanderätt. Men vad som inte klart framgår, det är vad som händer om man, eller det som, jag kan börja i den andra änden, det som framgår, det är att om man lägger ut bilderna offentligt. Man kan ju lägga ut dem offentligt, vänner och privat. Privat, då är det bara du som ser det och då är det inget problem. Så att säga. Då ser ingen annan det. Då blir det ingen spridning rent praktiskt. Lägger du dem offentligt, då i princip så ska man vara beredd på att alla får göra vad de vill med det. Det säger de faktiskt i villkoren. Så säger Facebook själva. Så säger Facebook. Ja. Men de säger ingenting om när spridningen sker bara till vänner. Nej. Och där vet vi inte riktigt. Det finns en... Vi pratar ändå inom själva Facebook. Alltså att man sprider bilder och visar bilder inom Facebook, eller? Nej, vi pratar även utanför. Även utanför, när man sprider dem offentligt. Jaha, okej.
Okay. Så det är lite läskigt och det ska man tänka på. Ja. Det står mycket i de här långa, långa, långa texterna som man kryssar snabbt i när man går in i Facebook för första gången. Ja. Men vad som gäller vänner emellan så att säga, där är det inte helt klart vad som gäller. Men det finns en tingsrättsdom där de har bedömt den här typen av villkor. Och då har de sagt att har du lagt ut den till allmän beskådan i princip eller under offentligt, ja, då får vem som helst göra vad som helst i stort. Om man nu ska läsa dem på det sättet. Men det är en tingsrättsdom. Så att... Precis. Men grunden kring bilder är att är jag med på bilden så har inte jag upphovsrätten utan det är den som har tagit bilden. Absolut, det är grundsvaret på frågan. Precis. Om man som fotograf publicerar bilder av människor på sin hemsida, måste man ha frågat dem om tillstånd först, godkännande, innan man publicerar dem? Ja, det skulle jag nog säga. Om vi börjar i näringsidkarsidan, när man använder bilder eller personer på bild för att marknadsföra en tjänst, en vara eller annan nyttighet som det står i lagen om namn och bild i reklam, så måste man se till att man har ett tillstånd. Annars så är det skadeståndsgrundande att göra en sån användning. Den andra delen är att enligt PUL så rekommenderar i alla fall vi personuppgiftslagen precis. Att man får en modellrelease, alltså tillstånd där personerna på bild för denna användning. Och då skulle jag nog säga att det omfattar all internetanvändning inklusive sociala medier. Eftersom bilden då på personen ses som en personuppgift. Och det behöver egentligen inte vara ansikte, utan det kan ju vara en karaktäristisk tatuering som någon har som gör att man kan identifiera personen. Men det behöver, om vi säger så här, det gäller ju bara nu levande personer, ska vi säga. Ja, just det. Så att... man kan säga i alla fall att som fotograf, om man publicerar bilder på sin hemsida, så bör man ha fått tillstånd från de avbildade personerna. Ja, det ska jag säga. Och i vart fall, om man är en privatperson, så i vart fall enligt personuppgiftslagen. Ja. För det kan vara så att de upplever det som kränkande, och då är vi tillbaka i de här kränkningsdiskussionerna. Och de är lite knepiga, och då kan det vara bättre att man har ett tillstånd. Om man, vi har en sista fråga från en läsare. En person har använt en av mina bilder utan lov till sin hemsida. Vad gör jag? Om man här till exempel sitter och surfar en dag och upptäcker att här är en av mina bilder på någons hemsida. Hur går jag tillväga? Det bästa är, alltså vad man har rätt till där, det är ju alltså, om man inte har lagt ut bilden själv med tillstånd att använda den på det viset, och utgå ifrån den, utan att den här personen som har använt bilden bara hämtar hem den och lägger upp den. Vi utgår ifrån också att det inte finns någon särskild webbtjänst utan där det finns massa konstiga villkor som man kanske har tillåtit den här typen av användning. Utan vi tar att någon har hämtat bilden från din hemsida där du har sagt att... Där jag har upphovsrätt, där jag inte har gett några andra tillstånd. Precis. Det du har rätt till då, det är skälig ersättning för bilden. Du har även rätt till skadestånd. Skälig ersättning till bilden, det utgår egentligen från din prislista om du har någon. Har du ingen prislista så kan man alltid titta på Fotografernas förbund. Vi ger ut en prisguide årligen. Vi har gjort det i... Man kan hitta på er hemsida. Som finns på vår hemsida, sfoto.se. Och den har vi gett ut i 60 år tror jag ungefär. Ja. Och i den så kan man hitta då olika typer av användning. Och webbanvändning, en månad eller 6 månader eller 12 månader. Det är lite olika priser. Man skickar som en faktura till, det kan man göra, till den här personen som har lagt upp bilden olovligen. Det kan man göra. Ja. Men det första man ska göra, det är att bevissäkra. Ja. Så ta en skärmdump som visar när den här bilden togs och var. Sen utifrån det så kan man gå vidare. Och då finns det många olika sätt att göra på det. En variant är att skicka en faktura. Folk brukar inte bli jätteglada då. Nej. Eller betala frivilligt. Nej. Så det kan vara bättre faktiskt att man lyfter luren eller skickar faktiskt ett trevligt mejl och säger hej, vad roligt att jag ser att du har använt min bild här. Men den är inte fri för användning. Mm. Jag hoppas att vi kan komma överens om en ersättning eller så får du ta bort den.
Att de tar bort den innebär i princip inte att dina skadeståndskrav eller krav på skälig ersättning faller bort. Men det kan ju vara svårt att kräva in dem. Särskilt om det är småbelopp. Men då kan man åtminstone kanske få en konstruktiv diskussion med bildanvändaren. Oftast så är de bara okunniga. De brukar inte vara illvilliga. Nej. Det är oftast inga elaka människor som man som håller på. Vad gör man om man ändå hör av sig och man är vänlig till en början och personen frågar ändå inte ta bort den här bilden och inte betala någon faktura? Vad gör man då? Ja, i det läget så kan man ju antingen skicka det till inkasso om man vill det. Eller så kan man gå via Kronofogden och köra en sväng där. Nu är det tyvärr väldigt lätt att bara blankt bestrida alla sådana här fordringar. Och det som är kvar då, det är tvist i tingsrätten. Och det kan bli kostsamt för en själv också? Det kan bli dyrt. Är man över, eller sagt, om man är under brytpunkten för förenklat tvistemål, 22 450 kronor i krav då. Då står man för sina egna processkostnader. Det gäller både en själv och motparten. Så är man lite driven och själv kan föra sin talan, då kan det vara en möjlig väg att gå. Men rör det väldigt små belopp så kanske det inte lönar sig, och framförallt tar det väldigt mycket tid i anspråk. Men man ska nå upp över brytpunkten om det ska löna sig ändå. Men då finns ju risken att man förlorar om man inte har tillräckligt bra bevisning och så vidare. Så det gäller att veta vad man gör. Vad händer då, Thomas, om man bryter mot upphovsrätten? Finns det någon typ av straffskala kring sådana här saker? Absolut. Det finns böter eller fängelse faktiskt upp till 2 år. Ja, det är så? Ja, det gör det. Har det hänt att någon har fått sitta av ett fängelsestraff för att ha brutit mot upphovsrätten? Ja, vi har ju Pirate Bay-målet. Ja. Det är väl det tydligaste kanske. Men annars är det inte så jättevanligt faktiskt. Det är svårt att döma de här frågorna. Ja, det verkar inte finnas något allmän intresse av att sätta folk i fängelse, utan oftast så handlar det om ekonomiska lösningar. Och det är väl egentligen oftast det som är mest intressant också. Men det är klart, om fler skulle få krypa in för ett högerklick som man lagt upp på sin webbsida, en bild, så kanske respekten skulle öka för upphovsrätten, jag vet inte. Det är svåra frågor och vi har försökt bolla några av dem här i studion nu idag. Vill ni ta del av fler av de här frågorna och lära er mer om juridik kring bilder, så tycker jag att ni ska läsa mer i Kamerabild under Fråga juristen-sidorna som vi har varje månad. Och där kan även ni själva skicka in bilder till Thomas Rinsler som svarar på dem. Tack Thomas att du kom hit. Vi har fått lära oss ett och annat om upphovsrätt. Ja, bra. Och konstatera att det är på ett sätt ganska enkelt, på ett sätt, ja, det är inte helt enkelt. Nej. Det krävs kanske en jurist ibland för att reda ut begreppen. Ibland gör det, men mycket kan man faktiskt lära sig själv, och det är väldigt viktigt att hålla reda på sina rättigheter. Precis. Tack så mycket för att du kom hit, Thomas. Tack.